Hej, jag heter Kalle och jag tror 100% på 100% ren och hård träning. Inte bara för att jag inte tror på otillåtna medel, men för att det håller i längden. Nu ska jag utmana er. Inte bara crossfit-atleter, utan vem som helst som känner sig manad. Varsågoda, försök slå mig.